Hockeyallsvenskans highlights presenteras i samarbete med Svenska Spel. Arboga, stolt ligasponsor av Hockeyallsvenskan. Den här kommer Per Hallin, en bra passning upp på framsidan här till läge för Timrå. Så kommer skott, räddning! Det är bra utav Gistedt som är med på den längden. Och så skjuter direkt på. Bra fart från då. Försöker man trycka in pucken i mål, men det går inte. Nej, han blåser. Upp på backposition finns det läge. Passar man då till Vedin, upp till Fernholm, till Vedin. Mycket trafik där och returen är på. Och så är det på väg in mot kassen, så försöker man snärja runt den. Och så hittar man in framför kassen. Här är Vedin i mål! Ja, vilket vackert mål han gör, Alexander. Så får man hämta den bakom mål. Tappar han pucken där. I snäget Hallin och skickar den i mål. Ja, det är olyckligt. Vad är det? Lennström tror jag som tappar pucken där. Bra. För sig själv. Så försöker man vara sjuk pucken mitt så får inte ner den där luten. Här finns det läge. Skott och det tar i burgaven. Boman här. Letar in sin skottläge här. Skickas den mot mål och så puck upp i luften. Och så när ringen så får ordning på returen. Han är att... Försöker man få ut pucken, det får man också här. Kan bli ett läge för Boys som åker på egen hand då. Med sig Daniel Örn, släpper det till Örn. Örn skjuter där och det är mål! Ja, vad snyggt! Jättesnyggt! Till sig själv faktiskt. Det var en som inte riktigt hängde med den svängen. Så finns det läge här. Örn skjuter den utanför. Han gör det till Anders. Så tillbaka bakom kassen. För att man hittat ett instick framför mål. Men och försöker få ner Timrås box lite grann. I bak. Då kan man hitta in framför kassan i mål. Ja, snyggt. Riktigt snyggt. Marcus Nil. Ja, men det är bra att det blir lite liv i arenan också. De ska ju såklart... Ja. Oj, titta här. Här Jeremy Boys. Det kommer fri. Och så skickar han pucken i mål. Ja, vilket boxplay par. Örn och Boys. Två mål i samma match. Ja, det kanske Timrås. Men det är den som får ner pucken då. Man... Inte för målet, Torell! Oh, vilket vackert mål. Klapp, klapp, klapp. Nilsson, Björklund, Torell. Ja, nu lever matchen igen. 4-2, 13-12 när Timrå står som kommer in. Här kommer man då, Nilsson. Här gissar så kvar i kassen. Händer ingenting. Nilsson här. Det är ett passningsskott. Kommer där och det är mål! Ja, Nilsson igen med assist. Nej, nu gjorde han inte det. Ja, vänder tillbaks. Och Timrå får inte tag i tekningen. Oj, oj, oj! Vilken räddning utav Johan Mattsson! Och det är pucken bakom kassan.